året i rad. Svenska mästare 2010. Lag Ung Vänsterhänt. Pokalen har Ung Vänsterhänt redan slått åt och tagit med sig hit. De står inte handlade en styck. Och medaljerna var felgraverade, så de kommer med posten. För de hade graverat in SMCP istället för CP. Så tack allihopa! Tack! Och tack till jag Upton, som faktiskt gjorde en jävligt bra insats också.